är vi på toppen. Toppen i Sochi. Rosakhutor. Sådär. Och känns det? Ryktet på dalskidan i Rosakhutor i Sochi är avgörande. Det här är som guld att ta med mig in i graven nu, som kanske är det sista guldet i min karriär och sista tävlingen kanske också. Tydligen så sa de där på tränarhyllan att jag hade tjoho, tjoa till där på mitten. Skönt race där. Hoppas bara saltet biter så man kan trycka på ordentligt. Precis, det är jag på skidor i år där, så jag ser fram emot. Banan ser riktigt bra ut. Det ser lite längre avstånd där uppe, sen tajtar det på lite grann så man får vara riktigt aktiv. Ja, det är kul att åka skidor.